Titran, så ska vi köra some games. Så försök komma in så snabbt som det går. Har du sett på Playground? Playground Oliver. Ja, det är jag som är leader. Med shotguns. Får shield. Till elf. Så. Nej, jag har inte råd med, jag har bara 295 V-bucks, men take ready. Nej, jag har inte. Jo, jag har köpt. Take the description and update the day of the day. Jag byter team. Team 2. Du in my heart. Ja, man tappar inte loot, ja. Jag har gjort allting så jag tror att du vill ha. Jag får mig att jag typ, ja, jag har 65 wins. 65 wins? Ja, jag har 5 solos och så har typ 29 duos och kanske 40, jag vet inte. Men jag tror att det är runt mellan 6 och 70. Jag vann 2 matcher, jag vann 2 skåls i rad igår. Men jag kör typ aldrig solo, så det är därför jag bara så lite. Ja. Jag behöver bara en bättre år. Sen är jag ganska bra låt. Ja, det är okej. Bara vi möts sen och så. Vi kan fightas när vi har fått lite bättre låt. Du kan se till när du fått bättre låt. För då kan vi börja fightas.
Jag gör en blå pump. Tyvärr så har jag inte hittat någon av dem. Tja, Theo. Theo, vill du köra Fortnite? Vi kör en playground, men vi kan leva. Så ska vi köra squads. Är du inne på Fortnite eller är du på att gå in? Ja, vi kan leva. Ja, du kan se till när du är inne och så lever, ja. Vad är du, Oliver? Ja. Var är du någonstans? Ja, men var är du? Ja, jag stack till Loot Lake. Men jag tror att du ser mig. Jag bygger över Loot Lake. Lite som en skybase. Ja, skit du. Wow. Vi kör en kill till sen leva gör jag och Olvar. Att vi kan köra, vi kan köra en kill till. Men jag har inte han som väntrar på det kantet. Det är säkert hans brorsa som kör. No mess. What are you trying to do, boy? What are you trying to do, boy? I ain't no mess. Okej, nu lever vi gamet. Vi kan ju göra 10 fan och köra spelchat med illar.
Forza Villa, join party. Tyler. Mot Fender testar vi. Ja. Är det typ fem sådär? Hon kör av upp nu i en lite playground. Okej. Hej, Gabbe. Mm. Hej, ta min friendrequest då. Men jag har inte fått någon. Jag kan du ta min friendrequest, Gabbe? Nej, alltså, jag har inte fått någon. Vad sa du? Jag har inte fått någon. Men är friendrequesten med då? Nej, jag har den inte. Du kan göra det inne på matchen. Går det ens? Ja, du menar från PIS för att? Eller menar du att du ska göra det på PS4 att det lär? Men du kan ju också gå in på Powers. Ja men... Men jag... Med fotbollsgrejen. Va? Vadå fotbollsgrejen? Alltså såhär, sången i en parodi med fotbollsgrejer. Mm. Det ser ju tror jag. Men du kan bara gå in såhär. Du kan bara gå in Gabbe och såhär. Är det Epic Friends? Nej, det går inte längre. Det går inte längre. För mig går det. Eller vänta, okay, jag kan gå in där. Är det Epic Friends? Så okej, var landar vi? Då ska vi hoppa. Salty kanske? Ja, visst. Oh. Jag hör inte Oliver. Jag tror. Vänta. Vad är för lila i Salty? Jag hade varit din prick. Titta min glider, den snyggaste. Nej, kyckling, bara låter fett jobbigt. Många wins har du gillar. Alltså det är någon som hoppar. Åh, är du där vi hoppar? Ja, jag tar den och så till den festen. Jag var den år. Jag fick en boll och en busch. Okej, okay, titta där. Nej, jag var på wow. Den. Han finishar. Han finishar. Han finishar. Jag var en sniper, Gabbe. Ej, jag den är ju kyrkanen! Nej, men jag är ingen... Jag var en sniper! Toto! Orvar! Det är inte någon som är öppen. Fan, Orvar! Hjälp mig! Theo, snälla sluta skrika. Det är inte så i närheten av dig och du skriker på hjälp. Olve behöver mer hjälp än dig. Nej, jag är bredvid han. Vi pushar Olver, för deras skull! Olver, kom hit! Det är någon där nere. Du tar han. Det låter som att de är över. Nej, de är under. Han är där nere. Så låter det på samma sätt i så fall. Akta bakom dig, de är där nere. Titta. Nej. Nej! Det kommer en annan tid, du kan få en kill! Du.
Okej. Så accept, så där grabbar, jag är accept. Ja, bra. Du. Prata inte! Vill han ha present? Jag laddar dog-houset! Laddar du någon av mig? Ja, ja jag laddar ett... present, vad då hände? Hände... vad då? Iller, vi får landa och låta en present! Min mor... Jag var min mor... Åh oh, nej, vänta! Jag tar bort... Jag tar 1000 längst bort för jag vet fan min morbror fyller år idag. Ta dig gabbe! Den man där. Gabbe, jag, akta! Jag landar med dig. Jag har något vapen. Jag bara går ner, det fanns inte ett endast vapen i det här huset. Nu sitta tack! Det fanns inte ett endast vapen i det här huset, jag skojar inte. Nej, vet för det är det sämsta huset som finns. Nästan. Så det var inte jättemysigt. Jag har en pistol. Jag kommer till er. Jag blir mig inte om jag dör, jag kör. Jag blir mig inte om folk, om jag ser folk. Akta den, du kommer, det är de som kommer! Men att du skjuter! Fick jag, jag knockade in med grenade, bro! What? Det där såg inte jag. Resta någon av oss länge. Kom till mig! Resta någon av oss länge. Det är någon som är på taket, Theo. Jag vet det, jag såg det. Iller, resa någon av oss länge. Ta Oliver först. Okej, jag tar Oliver. Han har min stöpa. Jag kommer. Jag får ett vapen av en. Ja, du hade aldrig stått pepplappar, jag har inte frik! Alla står peppra på mig. Jag får ett vapen. Det kommer nog rakt då. Så först. Va? Så är jag med att... Åh, fy fan. Alltså kom de bakifrån. Och så är jag ej med. Nej, jag visste. Jag och Gabby är döda. Jag är inte säker. Han är jättebra, Gabbe. Wow. Nej! 1,87 och 1,58. Det var han jag tog. Mm, han där andra. Hur många wins har du, Iller? Jag har inte många, fan.
Över han tittar. Jag har 5 solovins. Det är samma. Jag har 7 duovins. Ja, jag har 21. Jag har 30 skådovins. Ja, jag har 39. Jag har kanske 20 minuter. Jag vill köra playground. Nej. En match. Ja. Okej, vi kör playground. Jag får vinna. Ja, jag vill. Jag blir bättre tror jag. Vi kan köra att du, Willer och Oliver, ni är samma lag och jag och Tio är olika lag. Så det blir 2 mot 1 mot 1. Ska vi köra så? 2 mot 1 mot 1. Tio tycker att vi ska köra 2 mot 1 mot 1. Ja, jag vill köra 2 mot 2. Nej, 2 mot 1 mot 1 för jag och Tio. Vi, alltså jag tror att vi kan slå er två ganska enkelt. Så ni får teama och så kör jag och Tio. Eller så kör vi bara alla mot alla. Ska vi köra alla mot alla eller så som jag och Tio sa? Jag är team 4. Ja, jag är team 1. Ja, men behöver vi... Då är jag team 2. Ja. Jag har plockat bak mig. Oliver slog mig också. Mellan tittar. Ja, jag ska byta team. Byt till team 2. Eller är du där? Är man 50 guider? Nej, jag kan dopa, jag kan dopa. Byt team då! Nej, det går inte. Man kan inte göra det i bussen. Så, nu är det eget team. Varför kan inte jag ta upp min glider så? Alltså nu, alltså. Nu är det bussen. Det är verkligen som att det bara jag som har bra ping. För det laggar till fel. Jag har 20 gigabit. Ja, jag har 12. Nästan lite bra. 8 poäng för att vara så lite ganska mycket. Jag går till shifty, jag kommer inte hinna till tilted. Ja, gör det. Och så kan vi möta varandra någonstans. Vi fightas direkt. Inte direkt, för jag har inte fått ett vapen. Men skit i. Okej, kan du komma till mig direkt? Behöver du spana och komma till mig eller? Nej, inte så. Nej, du måste fan ner på mig! Come on, bro! Kill me! Try! Jag hatar Oliver, fan är så jäkla tyst. Du behöver inte hata bara för det. Men jag hatar att... Jag sa att jag hatar inte. Jag hatar inte att jag hatar att han är tyst, så. Det blir alltså tråkigare. Jag vet inte mycket jättetråkigt. Det är jättetråkigt när han är så jävla tyst. Nej, man får... Ska se vilken shotgun man får först. Double barrel. Och så får han en pistol och en double barrel. Det är nog det sämsta. Det är nog det sämsta man någonsin kan få. En grå pistol. En grå vanlig pistol. Oh my god. Hjälp att jag har en ny kombination. Och en grå AR. En till grå AR. Och en blå AR. Så, äntligen. Ja, vi hör dig. Han måste inte av, han vill inte att vi ska höra. Han vill inte prata. Nu ska jag ha tystet. Jag har 10 glider. Jag har bra nu. Jag har man skulle typ så har haft Charlie med sig. Han kan ju låta som vilket du som helst. Men först en grej. Tappar man först en grej. Nej. Så, jag, nu tog jag mitt hopp.
Jag tror jag tog favorittoppen. Jag tror att du tog fel tyvärr, Theo. Ja, jag vet, men det kan väl bara vara fyra. Ja, men man kan fortfarande köra don't fill, annars funkar det settingsarna. Eller? Vet ni, jag har att den är en legendary suppressor pistol, low pump, ett kankaren och sen lite shield och shag dice. Nej, jag har inte superbra loot. Har du inte lika bra som mig? Nej, jag har en blå AK. Jag ska se om det är en. AK. Jag har pumpshotgun lite där. Jo, det tar damage, två damage finns. Ja, jag vet. Ja, då är det skammad. Nej. Nej, det är för tråkigt. Alltså, det här, vi kan inte fixa våra settings. Eller hur, Gabby? Eller vi kan inte fixa våra settings. Vad får jag inte spela en sån? Du stack! Jag vill bara ta lite high ground. Nu kommer någon mer in i fighten. Jag tror att det är Oliver. Det var samma skin. Och där peppar de någon med min score. Och det är ingen Oliver, vad fan? Men jag måste hugga material, jag är mitt nu. Är det du eller? Va? Vem är det? Och det är jag. Jag måste ta min. Vad är ni till? Jag är ingen mat. Ja, jag snart ingen mat. Jag har 900 kvar. Jag har ingenting. Jag tror att jag bygger jag bättre än dig, Kio, men... Jag vet det in. Ja, man kan falla ut. Man har fått så loot. Tappar man loot? Jäklar, jag kommer att ha det här. Kan vi leva din jobb? Sätt dig sen. Ja, men det var ditt fel för att det var du som var party leader. Jag tror man hade, att man hade allt det som man har brukar. Okej, jag livar. Okej, då gör vi det. Nej, nej. Jo. Okej, vi livar. Jag ska fixa fettexarna. Tio. En kär som har runt. Can't take that I love and I gave you. And I put it in. Jag ska bara ge en sak. Gör mig till party leader. Gör mig till party leader. Nej, du kan göra mig. Jag har allting redo. För jag körde... Jag körde med Oliver. Stånd till så. Så får jag dig. Ja. Ja, men jag ringer tillbaka just nu. Välkommen till Telia mobilsvar. Ja. Hej. Hej Gabriel. Jag vet. Är det bra idag? Ja. Jag var 1,40,7. Ja, men det är bra ju. Och så vägde jag 27,3 stod det fast. Och som morfar så var det 27,4. Ja, men det är bra ju. Mm. Det är väl jättebra. Och så har jag fått en lapp hem också. Sa hon att jag hörde jättebra. Jag är vad den är. Vad härligt. Vad skönt att höra, Gabriel. Mm. Det var något skönt att få det överstöket. Jag kände mig inte så ensam, för det var också andra som gjorde det. Ja, det sa ju Verena att hon skulle ta våra tid. Det var ju gott att höra, Gabriel. Nej, men jag kan inte... Och jag tycker att det är med. Ja, vad skönt. Nej, men det var det jag tänkte höra. Innan bussen kommer. Okej. Bussen kan jag inte hoppa. Ja, jag är tillbaka. Jag är team 3. Inte prata med dig.
fyra. Jag är team fyra. Nej, oh shit. Jag har ju mutat Oliver, jag hör inte han. Det låter min pippi. Theo, jag tror att jag bygger bättre än dig, fast du har mycket bättre aim. Ja. Jag ska säga hur jag har slått. Den längst bort är AR. Mm. Den längst fram är shotgun. Och den bakom shotgun är sniper. Och sen däremellan har shield. För att den är så... Första slotten har shotgun, så då kan jag byta till sniper eller för att den är AR. Och sen kan jag byta den till AR. Det är samma version fast jag spelar med den istället för den vanliga. Men jag glömde ändra min pickaxe till den här, till Ice Kingens pickaxe. Ice King? Ja, jag glömde, du vet, den här pickaxen du vet Ice King har. Vilken pickaxe? Den som du har på dig. Är den som du har. Nu fattar jag, nu har du inte mutat. Jag vet, jag mutar tillbaka dig. Nej, jag hittade en till sniper, what the freak. Ja, jag har hittat en semi-auto och en haunting. Såklart att jag ville haunting. Jag hittade en epic heavy och en epic volt. Du talar... Jag var grå och blå och sådana saker. Ni får inte döda mig när jag ska köpa mitt favoritvapen. Vad är det för vapen? Där. Mitt favoritvapen är Legendary Suppressor Pistol. Så när jag spelade och vann 2-2 så rakade jag inte sönder den. Jag dödade jag stod peppra varenda och dödade varenda person jag såg. Jag hittade vapen. What? Oh shit. Rökade skjuta. Vad sa du? Det finns ju ett endaste... Det finns inte en endaste grön å där. I mitt hus fanns det as mycket. Vill du ha någon minigun? Inget nu! Ja, jag har bara hittat att det är grå och det är ingen grön. Det är inte det. Varför köper ni inte det i gratisvändningen? Jag ska göra det nu. Jag får ta ett ök alla. Jag hittar ännu någonting. I samma färg. Då är det inte mig. Vem är detta? Det är jag, så du dör inte mig. Alltså, hur var det inte material? Jag flyger sen. Är jag så? Jag har skött en grabb här. Jag provar bara att skapa illa. Oh my god, man måste stå framför. Ingen får döda mig. Men vår bär är jättedålig. Ingen får röra mig som stopp. Ingen får röra mig som stopp. Jag säger Gabbe, ser du mig? Mm. Gabbe, ser du mig? Jag sa att jag har unmuted. Får du döda mig? Jag ska inte då. För vad säger min mamma står framför mig? Jag sa angett vad unmuted är då. Så där är jag beredd. Där är jag beredd. Nej men, jo. Det första du gör det är att börja. Nej, jag sa unmute. Först sa jag mute, sen sa jag unmute. Mm. Nej, du har du med. Jag har gett vapen så... Chilla. Jag går en på en chocka lite. Kan ni låta mig ta en spår? Ah shit, ditt aim! Jag vet inte hur fan bra! Va? Jag köpte jättemånga traps fast jag fick inte dem. Jag var två traps. Alltså what? Nej men du har med dig ditt inventory, titta själv! Så var det för mig också, titta med! Aha. Så var det för mig också. Jag har inget kött. Det är alltid för mig. Jag dödade Gabbe.
Alltså Theo. Jobbiga lilla puss. Åh, oh, jag pikit ens. Jag pikit ens. Jo, du stod pik. Jag pikit ingenting. Vem vågar möta mig? Hallå? Jag bildar. Jag hoppar runt med vi i klocktornet med min ballong. Där har någon. Vart var du? Oh shit! Vem var det som snipade mig? Jag hjälper dig, Gabbe, jag dödar iller! Gabbe, du borde tacka mig, jag dödar iller! Nej, nu spelar mot varandra. Jag vill också. Han kommer döda mig först, så jag är låg. Ej, stupid! Nej. I am here! Theo! Varför du skjuter ner, bro? Iller, jag taggade 10.90. Alltså, vad fan? Alla är på mig! Mamma, vänta! Ah, fy fan! Det där borde inte gälla så min mamma står framför. Ja, men du står framför mig. Båda! Men Theo! Det är jag! Iller då? Ja, det var iller jag. Jo, det killstilar mig. Får du mig? Jag behöver inte ens jag. Hur skyller du på mig? Så. Varför vill alla ha mig? Det var inte nej, jag. Men du killstilar mig. Jag vet, och det gjorde Theo innan också. Och så gjorde Oliver det sen också. Vem? Nej, jag menar Oliver. Jo, jag taggade 10.90. What? Men alltså, Theo! Snälla! Det är nog, alltså det är Oliver killställa skit mycket. Och nu killstillar ni på mig, vad fan! Vi har inte störat någon! Var? Ja, man! Läs vi taget en lärna! Man säger inte taget! Jo! Nej, man säger inte taget till ta! Nej, jag skojar! Ja, men du säger alltid det! Det var lite taget en lärna! Men alltså, det var snälla Oliver, jag hade taggat sönder iller. Jag snajprattar med Oliver killstilla sönder. Jag flyger! Jag är fri som en fågel! Det är jag! Nej, men snälla, jag kan inte sluta. Det är inte roligt. Om jag träffar någon, om jag snajprar iller därifrån. Alltså varför killstilla Oliver så sjukt mycket? Alltså Oliver tycker sig ut och campar någonstans. Jag campar. Jag är inte helt framför dig. Jävlar. Du har det är bra, sa jag. Alltså ni killstilla. Jag hjälper det. Men asså. Men Oliver är där och killstilar. Jag har fastnat i luften, killar. Nu går jag neråt så, äntligen. Alltså, Oliver sitter och campar killstilar. Jag vet. Det är inte roligt, asså. Så sitta och alltså jag vill spela med honom. Han tycker jag vet vad han är, nu ska jag pusha. Ja, gör det Theo. Nu ska jag döda Oliver. Ja, jag är så fan, det gör jag.
Nu ska du ta dollar. Vad gör du då? Tio, gå inte in. Den har sig så är det en trap inomhus. Nej, det är inte. Jag tittar. Eller så sitter han med sin sniper. Men varför tog den i mig? Åh, oh, men jag tror det var nu. Åh. Adios. Alltså, Oliver. Nu skjuter Oliver på mig. Jag hittar han. Ja, du kan inte... Och så ska jag skjuta ner. Du kan inte... Vad heter det? Va? Shit, vad hände det? Alltså, Oliver hackar. Jag träffade typ tre... Jag träffade Oliver tre gånger i huvudet och har inte vunnit damage. What? Jag kan inte bygga! Jag kan inte bygga! Jag trycker rund R2. Nu kommer Gabby till mig. Det är jag som var innan också. Ej, stopp! Också. Nej, jag måste loada. Jag tror jag har pulver här! Jag tror jag har pulver, killar. Killar, jag tror jag har pulver. Killar! Jag trappar Oliver! Hallå! Nej, han är så låg, Gabby, så låg! Gillar, jag gillar det, jag trappade han! Alltså, jag trappade han! Han är så låg! Han är så låg! Jag trappade honom! Ja, det är första gången! Jag har hört det ragea på Tio för att han trappade. Jag drappade Oliver. Jag hade 11 HP kvar. Ha! Jag hade bara 11 HP, jag får säga inte en chag. Så det var nice. Gabbe har typ 5 HP. Vadå 5? Jag har 75. Dör inte mig. Jag har 75, inte 5. Dör inte mig, har ni problem? Det är Oliver! Ja, jag sitter här och bara hugger med. Come on, Oliver! Come on! Stink på you! I stink him! Jag gör så stinker! Det var en bär. Okej, okay, döda mig! Varsågod, döda mig! Jag får då! Det är jätteroligt att du säger såhär. Det är roligt där ens! Ja, det är skit om du säger såhär. Döda mig! Det är skit. Oliver är död. Men vem är det som... Alltså, du sprayar bara till ju. Det är det enda du gör. Var? Sprayar. Jo, då får man inte det. Nej, men alltså, det är för tråkigt. Oliver är fan tråkigare. Han sitter och kampar och jag pushar han hela tiden. Jag har inte tid. Du kampar ju hela tiden. Nu vet du huset. Jag har suttit trött överallt i det huset. Men vad var? Jag har suttit trött på hela golvet där. Det är så lätt. Oh my god. Det är skitroligt. Vad fan har du något problem med att jag tycker det är roligt? Jag har det. Oh my god. Jag vet vad du gör. Nu tycker jag samma sak på mig. Killa, jag sitter i huset när jag dödar Oliver. Jag tycker det är så roligt. Jag tycker det är skitroligt när jag sätter traps i hela detta huset. Jag var ett fel, men det är så roligt. Alla ni kommer dö, så du vet. Om ni går in i det huset där jag bor är. För det kommer vara en mardröm. Jag sätter ut traps i... Ja, traps. Jag tror jag på Oliver. Oliver är fett egen att trappa. Och shit! Min kontroll... Om du vill så kom till mig, Oliver! Mm-hmm. Nu var det inte ens där! Jag är boss! Åh, där är någon. Allt, Eller! Nu ska du få...
Min bråkare. Ah nej, inte med inte dina chips. Sluta nu Theo. Oliver på mig. Ja, det är jag. Nej, det är ju Gabby. Vem, alltså varför vill alla pusha mig? Eller kom in till mig. Men alltså, kom till pappa, kom till pappa. Jag är död. Kom till pappa. Alltså, snälla, jag vill inte lägga min kontroll så himla mycket. Snälla, snälla, ni kan få mig att sitta i mitt hus. Alltså, jag tror inte ni kommer så långt innan ni dör. Men det är säkert att vi går in där, eller? Nej, jag vet, men om ni gör det så är ni stända då. What? Nej! Alltså, hur låg är du? Hur låg är du? Jag har 70 HP. Kommer ni till det här huset? Lågt. Hallå. Säg hallå till min liten friend. Nej! Alltså Oliver! Oliver, vilken killstealer! Vilken killstealer! Alltså sluta! Jag försöker döda med armen här! Jag taggade Theo. Om inte han sitter och taggar mig nu när jag försöker komma upp. Men du sa ju min idé. Kanske var lite dumt. Nej, jag öppnar någon. What? Åh, så inga mät. Nej! Åh! Oh, det jag håller på att gå in i ditt nystrap! Alltså Theo, din camper! Alltså Theo, din camper! Theo, din camper! Din sjuka camper! Vad har jag gjort? Du campar! Vilken nonskog! Tack! Alltså, jag står stilla, man vet inte. Nej, men Theo! Nej, jag ramlade ner. Mitt trap house är snart färdigt. Bitch, where? Alltså, Theo! Varför campar du? Alltså, varför? Jag kommer gå till Oliver. Jag kommer titta på Oliver här. Titta på det här? Nej, jag ska titta på det här. Nu har jag 60 traps till. Låt mig komma in. Alltså, Oliver kämpar! Kämpa, Oliver! Åh, Theo kämpar ännu mer med sina traps! Men det är inte det som stör! Det är Oliver bara som... I mitt lilla hus här, så simmar jag just upp där. Theo, jag kommer in i ditt hus fast... Ja, jag vet vad Oliver är. Hans lilla myr är. Ja, det var han var. Yay. Jättebra gjort. Jag gjorde det med mening. Jag trodde jag skulle falla ner. Alltså Oliver Sprayer. Eller vänta, vem är det? Ja, det är Oliver. Eller varför hoppar du ner i mitt hus? Du vet vad som hänt, vad konsekvenser är det? Jag ska nog skapa det, Oliver. Ja, men jag var tvungen att döda dig. Du som campar 24/7. Nej, men seriöst, jag skiter lite upp. Ja. Vem är det? Men gissa. Fråga dem. Det är inte jag. Jag ligger ner i huset. Nej, jag blev alldeles för sjuk! Gabbe, det här var ditt fel. Det var ditt fel, Gabbe. Det var ditt fel. Ska jag se varför, Gabbe? Det var ditt fel.
För jag skulle edita, sen tog du sönder min. Så jag kunde inte edita mer, så jag sköt dig bara. Men nu, vad ska du göra? Jag har 27. Ja, men snälla, vem är det som sprayar? Vem är det som sprayar? Det är inte... Oliver, så sniper Oliver nu. Alltså snälla, kan ni sluta spraya? Det är skit. Snälla, kan ni gå in i mitt hus? Nej, men sluta. Jo, du är så sjukt jobbig. Och jag är så låg som fan. Oliver sitter och campar. Hej, tjag, jättebra. Alltså, kan vi liva och kicka Oliver? Ja, men snälla Oliver, så ska du skjuta ner det första du gör. Hej till pappa! Nej, jag ska inte säga hej till pappa. Hej, hej! Nej! Det första han gör när han säger de första orden. Ja, de är inte så här tiltad, gamme! Vad? Du är borta! Du är nej, vi är helt borta! Jag ser dig, Hiller! Nu kommer Oliver till mig. Alltså! Men sluta, Oliver! Vänta, jag kommer! Jag vänta, mig. Vänta, jag ska prata med min kompis! Vänta! Och där lejvar min kompis för att inte jag kunde hinna prata med honom. Alltså, han är så fiskare! Han är så fiskare! Så kan ni! Jag kan inte! Dör Oliver! Dör inte mig till att spela! Okej. Var Oliver? Han är med mig, tror jag. Nej, det där är du. Vem är det? Jag ska döda Oliver. Easy peasy lemon squeezy. Nej, han gjorde tok i L. Jag tror att han livar. Men Theo! Alltså, ja, men då tar jag fighta. Jag fightar med Gabbe, så tror jag att jag vill döda dig. Hitta! Hitta! Eller, jag tror Oliver kommer till mig. Ser han. Jag ser fan. Va? Va? Vad som händer? Men varför kan du inte trappa dig? Varför kan du inte trappa dig? Vad är det här för spel? Det första kunde du inte. Hur är det här, kär? Man kan inte bli till för att stå längst bak. Eller? Men Oliver! Liv och kick Oliver! Han är ju spånad hela tiden som en jävla fegis. Han är så jävla dålig. Du är så låg, Gabbe! Du är så jävla noob, alltså. Han taggar han 24, alltså. Sen så kan du spåna han. Alltså, oh my god, jag hatar dig, Oliver. Ja, jag tror. Skille, det är till pappa! Aj! Jag blev hotad i baken! Vad ska du göra nu, va? Så här, what the freak! Kunde man göra så? Om det är Oliver, den där... Kan man gå igenom fönster? Mm. Fönster? Jo, alltså om... På ett speciellt sätt. Död Oliver! Skjut mig på, jag hade inte... Ja, exakt, det är Topia.
Ja, Oliver kommer ta mig. Och så är ingen mät också. Jag vill inte! Nej! Ni går på Adolver. Nej, han kommer sitta och hila. Push Oliver. Bra. Vad ska vi säga nu, Oliver? Du spånar inte mig. Han har mycket bättre aim. Åh jävla vilken du svinner här. Jag har inga så jävla fel i såna här. Om jag kommer träffa han nu. Jag taggar 90. Han vill jag. Han pushar dig. Det är skit. Nej, Fredile. Jag kommer. Jag Fred. Och vänta, Fred. Gillar, har du årskott? Du vill byta. Jag har 7 årskott. Här, du får. Tack. Vill du ha lite mer, eller? Nej, bara sånt där. Inte nu. Jag ska lägga med. Nu kommer Oliver. Jag behöver också med. Men sluta. Jag ska också lägga med. Nu kommer Oliver komma till mig också och börja. Alltså Oliver, alltså jag vet att du hör oss, men jag skiter i dig. Alltså varför är det som Jag med sniperskott än jag har overskott. Kan jag få med skott? Eller? Ja. Här var min gamla golfbil. Jag försökte sticka med golfbilen till så du vet. Du kanske typ får... Jag ska leta upp Oliver med golfbilen. Jag väntar på mig, Gabbe. Vänta på oss. Vänta på oss! Vi är poliser. El Paradise. Ja, han söker alltid till Loot Lake. Loot Lake. Shit. Stanna, Gabbe. Why? No scope! Det är att sluta, snälla. Vadå? Han är säkert Loot Lake. Vadå? Jag tror jag såg han fast, nej. Vadå? Jag svär. Theo, varför hoppar du ner? Ja, du! Jag är Gabbe! Men Gabbe! Bye bye! Gabbe! I'm coming for you. Okej, vi börjar fighta här. Vänta, alltså, jag är så jävla lite... Nej! Om du hör oss så lite så kan du få fightas med oss. Han är ju inte... Han har tagit kisterna i mitten. Han har tagit kisterna i mitten. Kom och titta. Jag bildar upp dem. Han har tagit de som kisterna som är... Theo. Du, kom, döda inte mig, snälla. Kom, döda inte mig. Kom. Vem är där? Vem är jag skjuter mot? Vem är det? Jag försöker skjuta med gabber. Jag är ett vitt skin. Vänta, vem är som skjuter? Vem är som skjuter? Sluta, Theo! Men Theo, jag skulle ta det... Men Theo, snälla! Jag skulle ta det först! Theo! Nej, jag såg det först! Nej! Eller, vänta lite! Kan du ta det till time out? Time out, killar!
Nej, inte alls time out. Men Theo, vem är som skjuter? Bli seriöst. Jag vet inte, jag är till. Nu kör vi! Hila! Men snälla, jag måste hila, seriöst! Vem jag var det? Jag ser en kanon, värv och flygplan! Hilling! Vi måste vara poliser! Han slår flygplan! Jag flygplan! Jag har taggat han fett många gånger. Att flygplan står sönder! Sen sönder det här! Han måste bara ta på mig lite armor. Nu ska jag ska hämta polisbilen. Nej, nej, vet du vad jag ska göra? Jag ska vara Spider-Man! Ja, jag ska ta grappler! Killar! Nej, jag guided missil! Jag kan lita upp på med guided missil! Ni två är på marken, vet du vad jag är? I luften med balloons. Oh. Look at me! Jag är i luften, jag är inte ett eget flygplan. Jag ser Oliver, jag ser Oliver! Jag ser den också! Det är fegisen! Han är allfort, han är uppe till wheeling! Ja, jag ser den. Jag ska försöka tagga ja, med guiden. Nej, det kommer inte nå, Gabbe. Nej, men jag kan nå. Jag ser den, jag ser den. En kille, han är död. Skjuta random. Kommer döda han till jord. Nej, jag kommer till dig. Där, där. Jag skjuter mot honom, han är borta i Paradise nu. Nej, shit. Vill du hjälpa mig fånga? Shit, var han så snabbt? I så fall. Jag vill döda dig. Ja, han är borta i... Han är... Jag träffar han! Han går snart sönder! Han, den är jättelåg! Han går sönder! Ja, bra. Jag kommer med min... polisbil. Men vi är borta, vi Dusty! Ja, ja. Han lejpa! Han är jävla noob! Var han? Han är sån jävla noob, han respawnade! Han är noob! Ja. Var han? Han är noob! Han är som en noob-fegis, noob-fegis. Han är noob och fegis, noob och fegis. Jag bryr mig inte om jag hör han. Eller om han för mig, han är en noob och en fucking fegis. What the fuck gjorde jag? Jag ser någon! Det är jag! Det är jag! Det är jag! Hämta bara upp mig istället! Hallå, hallå! Wait for me! Jo, vi kör med flygplan så tar han upptäckt oss! Kom! Det är så roligt! Okej, var är ni? Se, jag ser dig, kör till min building! Kör till min building! Nej! Det är mitt plan! Let's go! Kör till min building! Kör till min building! Det är den jävla! Tio skjuter! Tio skjuter! Du tar sig själv! Nej! Jag dör! Nej, släpp gott mig, kör till mig istället! Jag vill sluta, Theo! Theo! Wait for me! Vill du vara gott? Kom, nej! Vänta! Kom, bygg mig! Jag måste köpa det här. Jag tror jag är en missile. Gå till! Kom! Nej, gå till Theo! Kör upp, jag ska inte döda dig! Nej, men jag jagar han! Okej, jag går där! Nej!
Illa, vad är du? Va? Illa, kom! Bra! Jag bor träd. Jag kommer ner dig! Och... jag dödade han. Men hjälp, skynda! Innan Gabriel kommer. Nej men sluta, jag kommer inte döda er. Nej men vi kör prova fight. Jag är illa mot dig. Nej men sluta. Det är roligt om ni gör det. Men sluta Tio, okej då skjuter jag sönder planen. Nej men jag är bra. Vad är du? Men snälla, så låt mig bara vara med. Alltså jag kommer inte döda er. Alla illa, kom! Eller ser du mig? Men snälla, alltså... vad är det till? Här borta, jag kommer. Oh shit, jäkla banan! Ser du mig? Oh my god, jag fattar. Jag ser dig! Kom till mig, Tio! Jag stannat, kom! Bra! Nu kör vi, Ile! Vi dödar inte. Nej, jag... ja. Och jag ska vi... nej, kör och filma det! Jag kör då! Ah! Vem är det då? Vem är det då? Jag! Åh, förlåt! Ah, det är mig! Kom ut där! Vem är det då? Nej! Jo, jo! Jag är inte tryck på allting! Låt mig försöka snipa han. Kom in, kom in, kom in. Jag vill sida, sida. Jag vill låta, jag vill försöka snipa han. Aj, var är han? Var är han? Nu kom Oliver också med ett plan. Jag vet. Där är jag. Guided missile! Utan! Jag ser inte... det är för fan. Frägen. Vad ser du? Han tar den där på mig. Jag hjälper dig! Han är på! Han är nu! Han blir spåna! Han blir spåna! Han blir spåna! Han brukar komma till oss. Vad följer efter er? För det är efter er! Jag kör bara. Nej, alltså sluta! Alltså jag hatar dig. Wow, vad snäll. Jag hatar dig. Han livar dig, nästan. Jag längre tills han livar. Dör inte mig! Jag missar han. Jag hatar han. Han har ett plan, Iller! Åk med mig, med planet. Jag ska hämta hans nere. Plan. Var är du? Här nere. Är det... jag är bakom dig. Ja, jag ser dig, jag ser dig, jag ser dig. Jag kör planet. Var planet? Han tog också ett plan. Jag kör. Han tog också ett plan till honom. Ja, men vad är han? Skjut han! Nej, men det är jag! Det är jag! Han är där inne och lutar. I där planen finns. Han är där inne, ja. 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 Nej. Jo. Han var här inne. Ja. Vem är det som skjuter på mig nu? Vilken nu blir det som skjuter på mig? Det är Gabbe. Oh, vad gabbe! Vad kurrar du ner? Döda han! Nej, vadå? Det är jag! Tio! Jo, du, vi ska ta ditt plan, vi rövar det! Sluta! Det är inte roligt, det livar snart. Alltså, jag säger att jag livar snart, det är inte roligt. Boile, vad gör du? Jag ska börja... men snälla, sluta! Vad är du? Nej, jag livar. Jag livar. Nej, nej, nej! Han är inte livat.
Nej, du! Nej, det var inte ingen. Jag trodde du skulle hoppa på. Jag byter plan. Se som om jag hoppar. Det är jag. Jag har min grappler. Det var jag, du! Jag skojar. Vem ser du? Ingen. Alltså, oh, där ser du. Vem mot plan? Vi skjuter dig mot dig, gabbe. Ja, men jag har ett plan i Dusty. Och det där är Oliver! Nej, det är jag! Oliver! Sluta! Ha. Nej, Oliver är Oliver Dusty! Va? Oliver är Dusty. Ja! Han är nere! Nej, han är plåna! Alltså, jag ska leva. Jag kan köra själv just nu, alltså. När Oliver gör så vill jag inte köra med han. Han är så jävla noob. Men sluta, se, jag skjuter inte mot mig. Jag vet inte vad som händer. Var är han nu? Han är här! Är ni... Var? Oh shit! Ah! Shit, är det en riktig stöppning? Nuben. Är det du? Ja, det är jag. Ja, jag trodde det var du. Jag trodde det var Olve. Skjut på mig. Skjut grabbar på mig. Skjut grabbar på mig. Nej. Men what the freak? Skjut grabbar på mig. Nej, grabbar. Har du spånat igen? Jag vet inte. Vad är det skill? Hej. Gabbe. Listen, Gabbe. Jag landade på ziplinen. Seriöst. Ja, det gör jag också. Gjorde jag också innan. Nu går det för att få ett klingarna! Vad är det som ni pushar mig, fy fan! Jag står och tråpar jag! Så kommer någon pusha mig. Men snälla! Alltså varför förstörde ni mitt barn? Är det någon som fejl? Men jag tror det är Oliver som kom. Men vem är det som kommer till mig? Är det Oliver eller du till? Ja, nu ska jag vara polis igen. Nu får ni inte döda mig, för då ska jag döda er. Det var inte vara någon som skjuter där. Inte vara någon. Men nu ska vi göra detta då. Vem är det som snipar mig? Inte jag. Inte jag, Olvar. Nu ser du, Olvar är så farlig! Nu börjar jag runna med min civilpolis. Olvar försöker snipa! Han är typ, vad är han? Han är här, han är uppe i trädet. Åh, men det är du, Theo! Jag hatar dig alltså nu. What the fuck? Did you go, bro? You have to put your own eye! You have to put your own! No, you have to put your own! What are you? No! I'm sorry, I didn't take it up! It was one shot! Oh, it's... Oh, it's... Vänta, jag såg honom! Han är så jävligt för mig!
Ah! Det är sådana här borta. Vad fan, Theo? Personen hoppar in i min maskin. Kan vi leva och kicka Oliver? Killar, du har lite... Fan, det är så jävla... Vilken team är ni? Jag är team 3. Jag går till team 1 och letar upp han. Bra. Han är i det block! Nej, det är blått. Nu börjar jag verkligen köra civilpolis. Han är det blått. Han är det blått. Ja, jag kan veta vem som är med. Nej, han kommer gå iväg. Jag skyddas in till han. Han var där hela tiden. Han kommer gå. Han är fortfarande blått. Han går runt. Du går till wheeling! Vad sa du? Du går till wheeling. Och nu går till det där huset nära vattnet, du vet. Han är exakt där, jag kan respawna igen. Han är fortfarande där. Är han ju trasiga? Eller är det som är inte trasigt? Han är typ... Jag ser inte för det är berg. Han är typ vid... Du vet det här stora långa huset där i building, så det... Någonstans jämte där. Ja, där. Nej, men jag ser han här. Han är nära wheeling. Men vad är det jag sniper emot? Inte min. Han är alltså... Oliver! Liva, annars supportar jag dig. Liva, annars supportar jag dig. Liva, annars supportar jag dig. Han switchar team. Till. Jag vet fan. Han är mitt. Han får sitta till mig igen just där. Oliver! Sitta till mig, eller Liva, annars supportar jag dig. Min kusin känner Ninja, jag skojar inte. Och du vet, Ninja har reportat andra folk, så Liva. Jag är det block. Ja, det är jag också. Liva. Oliver, Liva, annars supportar jag dig. Ej, det är ljusblock här. Vem är det som har gått min plan? Jag. Okej, vad är Oliver? Jo. Ja, han är inte mitt team, han switchade på. Nu är han mitt, nu är du mitt. Han är säkert... Alltså, Theo, sluta skjut mot mig. Och så sätter jag inte han. Han är fan... Oh my god! Var är han? Han är vid Lonely Lodge. Eller kan du vara hans team och säga... Kan du vara hans team och säga alltid vad han är? Han switchar till igen. Vem säger han nu? Nu han är skabbe. Nej. Då är han i teamet. Han är inte mitt. Jag kan hålla på hela tiden. Säg vad han är. Han går till retail. Han är mellan retail och det där skrop. Han switchade team till 3 igen. Nej, han switchade till... Han switchade till... Oh my... Ja, alltså Oliver Liva, annars supportar jag dig. Var är han? Jag vet inte han. Men detta blir fan tråkigt. Jag vet, det är jättetråkigt att spela med Oliver. Vi livar. Ja, Liva. Ja. Jag ska inte spela mer. Jag kommer också reporta han.
Hallå? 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 Är det jag du sett FIFA?